Dana. So, guys, you are touching the inside, and it gets wet inside, guys. That's Dana's fault. Regna hela natten nu, men 9 timmar sömn, det var en tuff gårdag. Det är länge sedan jag var så trött. Jag har varit mycket på 2 veckor, nästan inte sovit någonting. Men tjejerna är ju bäst. Tjejerna är bäst. Oh, 31 minutes left. How hard is it? I know. Och den här är jobbig grusväg, för att det är, som ni kan se, en sån där djup sand. Jag tittar, ser jag tjejerna. De är inte nöjda, de är en bit bak. Jag har haft en fantastisk dag, älvar, sjöar och öppna fina bygder längs vattendragen. Men nu fick någon på Sverigeledaren för sig att dra efter en sån här fullkomligt skitgrusväg. 3 kilometer left now. I want to hear the story. That's a little cute dog. Yeah, little cute dog. So we stopped at a store, parked the horses, and I thought I'd go up and pet him. But he just ran away. When it's mud, you, like for the downhills, they're not really downhills because you still have to pedal. And you said, what was the difference? That when you cycle, it's much more harder. Because look, it's like you're like this. This is how you are when you're cycling. And this is how you are on mud. Yeah. You won't get nothing for free. Ja, det är som det, men tjejerna, de har sån skalle för att jobba positivt. Vilka tjejer? Okej. Så vad gör du nu då, Eva? Jag gör kvitton. Du håller på med expeditionens kvitton. Ja. It was a half busy road, eh?